var om hösten och tät låg dimman över järnvägsspåren i gryningstimman. I stationshuset som vid banan står bodde en flicka på 16 år. Hennes tankar om framtiden var så vaga. För henne var hela livet en saga. För hon hade aldrig någonsin förr varit länge borta från hemmets dörr. Och det är idag som hon ska fara till huvudstaden, den underbara. Till staden med alla de gnistrande ljusen som lyser på gatorna och från husen. Till staden där lyckan ligger på lur, kan hända ibland för den som har tur. Nu gäller det komma iväg med fart, för Stockholmståget ska avgå snart. Vid 16 års ålder tas avskedet lätt, mor får en kyss och på samma sätt bjuder hon pappa farväl. Nu ska färden anträdas ut i den vida världen. Jag såg inte vad du tog vägen, så jag tyckte det var bäst att ta hand om väskorna åt dig. Tack ska ni ha. Förlåt då, fröken. Ja, jag tänkte förstås lämna dem till polisen där borta eller på inlämningen. Som sagt var. Ska du telefonera? Jag ska skynda på något. Ja, ja, ja. Vad är jag nu?
Ja, då sticker jag väl nåt. Hör du, det är nog bäst att ta hand om grejerna en annan gång. Tack för hjälpen. Någon kan stjäla dem, så. Då vill jag ha mina väskor. Förlåt att du dröjde. Titta, Alfred Björk! Skådespelare! Ja! Det var viktigt. Jag sticker väl då. Hej! Varsågod. Fröken. Ja. Har ni glömt någonting? Ni ler. Ni ser. Men ni ler. Ja, det var ingenting här. Ta fast tjuven! Vad menar ni med att... Du har inte gjort någonting. Ni har knyckt de där väskorna. Min bästa herre. Gustafen, pojken här har knyckt de här båda väskorna. Det vill säga god dag, herr Björk. Det var länge sedan. Hallå! Den här unga förbrytaren... Nej, vet du. Den här unga förbrytaren har knyckt de här två väskorna. Hur står det till? Det var illa det. De har knyckt mina väskor. Har de knyckt dina väskor? Bevisa det. Ja, det är mycket enkelt. Vet ni vad det är i väskorna? Damkläder. Och ingen är det hemma heller där jag ska. Är inte ni lite... Er skyldighet som polisman! Ja, ska skriva, men först... Ja, det blir nog bäst att herr Björk skriver först. Ja, kanske. Jag lovar att hålla ett öga på den här unge mannen. Varsågod. Jo, jag tycker det att om det är så att de har stulit era väskor så ska ni använda er av era fri- och rättigheter. Ställ er upp och skrik. Här? Mitt i salen? Ja visst, här mitt i salen. Ställ er upp och gasta allt vad ni orkar. Polis! Polis! Nej men, var det tjuven? Tjuven? Ja. Tjuven? Ja, var det tjuven? Ja, vi har ju väskorna. Ja, vi får nog fasta honom ändå. Förr eller senare. Ofira mannen här. Det var väl stick ett bra förslag. Jag sticker. Nej, flickor, inte tränga på nu. Ta bättre vara på dem en annan gång. Tack. Det var med ett nöje att kunna hjälpa er. Ge Alfred en kyss. Varför det? Ja, det blir en bra film. Det är fin reklam sen, det kommer i tidningen. Det vill inte komma i tidningen. Jag larvar det. Ja, jag vet, det går så fort så. Förresten så har jag inte tid. Nej, det ser jag. Jag har en nattfilm. Vadå? Vilken dag är det då?
nattmänniskor. Så ja. Nej, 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 nej. Men släpp mig. Då. Det är nedrigt. Småjänter. Nej, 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 befria mig! Befria mig, konstapel! Var ska du flytta där? Undan, undan, här. Där är ni ju. Kom så ska jag ta hand om er. Nu får jag väskorna. Taxistation. Är det inte underbart så säger jag. Vadå? Allt det här. Vad är det för underbart med Vasagatan? Oj, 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 oj. Var bor ni? Var bor ni? Bo? Även jag bjuder på taxi. Och så står ni bara och säger oj, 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 oj. Jag blir ju alldeles matt och i. Har ni inte i? Ni är hungrig. Jag får te och smörgås här hos moster. Ja, nu bjuder jag på taxi i alla fall. Kom nu. Ja, men jag vill inte åka taxi. Jag ska ta spårvagn nummer 9. Det går långsammare och så hinner jag se mer under tiden. Om det skulle bli lite, vad ska jag säga, lite ödsligt här i Stockholm, så skulle jag gärna vilja visa er stan. Tack. Ni kan ju låta höra av er. Hur ska det gå till? Men ni vet ju vem jag är. Jag skulle bara tycka det var roligt. Jag har ingen aning om vem ni är. Är det här du står? Ja, så här står du. Har du glömt nattfilmningen? Vi väntar ju på det allihop. Du, det var jag som stal dina väskor. Får jag bära dem åt dig? Tack. De blir lite tunga i längden. Men jag är ju van. Du snäll och hjälper mig när du stal riskorna på oss. Du ångrade dig, inte sant? Ja, jävlar. Jag tycker inte om att du svär heller. Varför tog du riskorna? Du är i alla fall inte någon djur! Den är väskan, får inte stå här inne. Det är lika bra att ni tar väskan och ställer den där ute. När ni ber mig snällt. Hörrni, om inte ni gör som ni blir tillsagd, åker ni av vid nästa hållplats. Varför det? Jag ska inte av där. Ah! Varför tittar ni på mig så där? Konduktören var sin fulla rätt. Ni bör återlyda hans i tjänsten givna anvisningar. Han kunde ha bett snällt. Ja, men unger är ofta mycket svårt att veta om man ska anpassa sig i samhället. Ni låter som far. Vi måste tänka på det ansvar som det stackars mannen... Jag klarar mig nog. En krona var det. En krona? Ja, 50 öre för väskan och 50 öre för det. Det var det fräckaste. Kostar väskan lika mycket som... Det tror jag inte på. Jag har inte hittat på det. En krona var det. Ni förstår, fröken Lilla. Samhället uppställer lagar och regler som vi måste följa. Det gör det lättare för oss att leva tillsammans. För att undvika trängsel i vagnen är till exempel förordnat att väskorna ska stå på plattformen. Det gör det lättare för oss att färdas tillsammans. För att ni ska skyddas mot att väskorna försvinner är tjuvnad förbjuden i ett lag. Jag tror inte alls han var någon tjuv. Förlåt? Ja, han på centralen. Han som tog mina väskor. Tog mina väskor? Jag menar, stal mina väskor på centralen. Ja, visst. Vill ni ta dem tillbaka? Ja, visst. Då tog man dem ju inte. Nej. Onekligen egendomligt. Ni förstår, jag har ett visst och inte så litet intresse för sådana här saker. Jag är nämligen assessor på ungdomsroten. Sabbatsberg nästa! Jag ska av efter Odengatan. Var ska, fröken? Eftersom ni är ny här i stan tänkte jag att jag kanske kunde. Jag menar, var ska fröken? Till Persgatan. Noga räknat, nummer 13. Här är det, nummer 13. Det var väldigt snällt av att bära mina väskor. Och väldigt spännande att bära i portfölj. Nöjet har verkligen i allra högsta grad varit från min sida. Tänk, här bär jag på domar och fängelsestraff. Det känns inte ett dugg betungande, men mycket hemlighetsfullt. Tänk om ni gör fel. Tänk så hemskt. Allt blir en vana. Då är det inte längre hemskt. Det är hemskare ändå. Ni borde inte få tillbaka portföljen. Man måste vara mycket noggrann. Tack för hjälpen.
i alla fall. Du som har skönhet och behagen, en ren och himmelsk urbild ger. Ni skriver vers? Bara i fängelsetidning, kamraterna. Tyvärr hade jag inte skrivit de här två raderna. Rimmar era verser? Alltid. Det gör mina också. Vi ses kanske. I spalterna. Eller i rätten. Vad är det frågan om? Ja, de är inte hemma hos Wilhelmssons. Ja, vad kan jag göra åt det? Vill ni vara snälla och öppna åt mig? Vem är Nida? Jag är fru Wilhelmssons systerdotter. Så. Ja, jag är verkligen ledsen. Det kan jag inte göra någonting åt sig. Jag kan inte veta vem hon är heller. Hon kan ju vara vem som helst. På hela kan hon till och med. Ja, men jag försäkrar. Ja, det gör de alla, så det är så. Men jag vill inte vara elak på något sätt. Och ni ser ju trevlig ut alltid. Men fru Wilhelmsson har inget exakt ansvar för huset, ska hon tänka sig. Är hon det nya hemmeträdet, kanske? Ja, det är det. Och Nisse var det moster, jo. Ja, men jag menar, hon är min moster. Varför sitter ni här? Ja, vad ska jag göra? Ta era väskor och gå hem. Det är över 50 mil dit. Men någonstans måste ni väl bo? Där uppe. Alltså? Jag ska börja på mosters frisersalong. Men ingen kommer möta mig på centralen fast de lovat. Inte? Och ingen är där hemma heller. Inte? Res på er. Vi har ingenting med den där flickan att göra. Nej, men väskorna kan ni väl ta hand om? Ja, polisen kan man ju inte neka någonting. Gustav, kom och ta väskorna här. Tack. Vad ska ni göra nu då? Jag ska ut och se på stan. Men var ligger egentligen den riktiga stan? Den med alla ljusen? Ni ska få se. Kom. Åh, såna tider. Svara. Hallå? Det är till dig. Hallå? Åh, god
dag, söta fru Wilhelmsson. Jag undrar om det har kommit en flicka och frågat efter oss. Bra. Ja, jo, vi skulle ha varit hemma nu, men vi har tyvärr råkat ut för en bilolycka. Ja, vi kommer hem med tåget lite senare. Det är klart att vi ska släppa in när hon kommer, ja. Ja, då. Det har varit oss en glädje att ta emot hennes väskor. Adjö, adjö. Du, gud, och titta, flickan är kvar. Hon var inte där. Ja, då är det bäst du bär upp väskorna i Wilhelmssons våning. För jag vill inte bli väckt mitt i natten. Frökens bil. Ni är inte alls som Johansson hemma. Det tar jag som en komplimang. Kom ihåg att klockan 9 stängs porten. Klockan är 7:30 nu. Andersson. Pettersson. Lundström. Åh, gud vad jag njuter. 27 från SOD. Kom. 27 från CRV. Här är resan slut med Nadia. Vad har du nu gjort? Stulit dina väskor. Han har inte alls stulit mina väskor. Det är en sak som vi inte vet något om. Ja, men han har stulit dina väskor. Det är bäst ni följer med stationen också. Ja, men jag gör väskorna hemma. Ja, det är möjligt, men det hör inte hit. Det är bäst ni följer med. Ni ska vittna i den här saken. Det här blir andra resan med samma för lilla fröken. Jag vittnar aldrig mot honom. Sådana säger du. De representerar samhället. Ja, men han har ju ångrat sig. Ångrat sig? Har verkligen inte med saken att göra. Om ni tar i mig så skriker jag. Tyst i lokalen! Går ni motstånd, va? Aha, har för rätt att ta i mig. Hon hotar att rymma. Svår flicka. Om. Vad har hon gjort? Ingenting. Släpp henne då. Ja, men hon är ju vittnet. Till vadå? Till stölden av väskorna. Vad är det för väskor? Hennes väskor. Det är lögn. Det var han som stal dem. Jag säger att väskorna står hos portvakten. Tyst i sal. Om väskorna står hos portvakten kan de inte vara stulna. Ja, men först stals de och sen lämnas de tillbaka. Aha. Tjuven ångrade sig. Om tjuven ångras eller inte, det är det här fallet av underordnad betydelse. Han ångrade sig och det enda som har någon betydelse. Ja, men han greps ju på bar gärning. Det är väl det enda som har någon betydelse. Tyst i sal. Saken är ju klar. Barn i väskorna när ni greps. Ja. Ja, ni erkänner. Nej. Jo, han erkänner. Jag hade bett honom. Ni bett honom? Vad hade ni bett honom? Att bära väskorna förstås. Är det sant det? Ja. Ja, det vill säga, det hela är alldeles klart. Såklart. Han hjälpte mig. Varför skyddar ni den här unge mannen?
Känner ni honom? Peter alltså. Jag har aldrig haft den äran. Du förlåt. Har han stulit förr? Inte det vi vet. Han stal inte väskorna heller. Men vad gjorde han då? Han hjälpte mig. Det gjorde han. Det här tycker jag börjar bli så krångligt så det är bäst vi börjar om från början. Och skriver protokoll. Protokoll? Ja. Ja, men vad är ett protokoll då? Protokollet ligger till grund för polisanmälan och den framtida domen. Så det är bäst att hålla sig till sanningen. Det är farligt att ljuga i protokollet. Åh, det här blir svårt. Herregud. Bäst att hålla sig till det som är rätt och riktigt då. Du gjorde fel. Nej. Jag gjorde rätt. Varför ljög du för? Jag ljög inte. Jag sa bara det som var riktigt och rätt. Jag stal dem först. Det kan väl vem som helst se att inte du är någon tjuv. Min lille stackare. Du är en riktig jävla lantis. Svär inte! Jag är precis lika mycket människa som du, kanske mer. Jag ska hem nu. Det spelar ingen roll varifrån människor kommer. Åt vilket håll är det? Vilket då? Där jag bor. Var är det då? Persgatan 13. Och jag måste vara hemma före 9. Strängt hållen då? Jag har inga nycklar, dummer. Jag ska skjutsa dig. Vänta här ett tag. Jag ska bara hämta min bil. Det fixar sig. Förlåt att jag säger det. Ni är en mycket vacker flicka. Tack. Vad säger ni om supé? Och 50 kronor. Ni äter för mycket. Ni blir så tjock. Det var ju min bil! Är det din fars bil? Tror jag. Ja, för din är det väl inte? Det kan vi göra på att det inte är. Min far har cykel och fria tågresor. Ungdomar i 20-årsåldern. I färdriktning Vallarevägen mot Sturegatan. Biltjuv. Jag är billånare. Det är en helt annan sak. Försök inte med mig. Ja, men när jag tog dina väskor då var det ingenting att bry sig om. För att du ångrade dig, ja. Men när jag sen lånar en bil, då kallar du det för stöld. Kom. Nej. Vi måste härifrån. Du ska köra mig härifrån. Men vi åker fast. Någonting som du inte har gjort. Vad dum du är. Creep in there.
Jag kommer för sent hem annars så det ska bli väldigt besvärligt att förklara. Förresten har jag inte lust att vara ute hela natten. Vad feg du är. Okej, jag ska visa det. Egentligen är du väldigt snäll. Så varför inte... Varför inte vadå? Så varför inte vara det? Du är larvare. Det är du som är larvig. Jättelarvig. Säkert många fler än jag som tycker det. Nej du. Jo du, för du är odräglig och dum och fånig och oduglig och duger ingenting till. Jättedummare än du, det finns inte. Så har kanske blivit kysst bättre. Nej. Nej, då så. Jag har aldrig blivit kysst förr. Förlåt mig. Varför det? Gör om det. Gör om det. Det är faktiskt inte så dumt. Men varför blir jag så ledsen av det? Jag börjar inte lipa nu. Jag lipar inte. Jag gråter. Jag kom hit för bara några timmar sedan. Jag har varit på det här och där. Mer än vad jag vågade drömma om. Det är ljuset och bullret och alla konstablarna. Så är det du. Det är bilen som du knyckt och det är så hemskt. Och det är kyssen. I morse så väckte mor mig och sen sa jag adjö till far. De är så långt borta och gudskelov för det. För nu vill jag börja leva. Jag förstår inte vad du menar. Jo, nu börjar livet på Maria Pettersson. Fantasia! Vill du ha en cigarett? Man måste ha kvar sina drömmar. Man måste ha någonting att fästa ögonen på. Vart tar det annars vägen? Du tycker inte jag är någon vidare att ha det. Vad vet du om det? Det är bara det att jag vill leva riktigt. Gifta mig och få barn. Efteråt. Jag tycker det blir spännande ändå. Min första cigarett också. Vem är det egentligen? Vem som helst.
Du är inte alls den du är ut för att vara. Det är väl ingen förresten. Jag vet nog vad jag vill, må du tro. Men du, du är förvirrad som en liten garnnystan. Men gud, vilken varm kofta det skulle bli av dig. Bara man fick kolla på och virka. Vad vill du bli? Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig än. Men jag vet nog ändå. Men vad kan du bli? Vad menar du med det? Jag tror man kan bli allting man drömmer om. Bara man riktigt vill. Det är ett jävla samhälle vi lever i. Intelligenskvot och lämplighet. Jag ska bli svarvare eller svetsare. Jag. Vad snack. Vem är det som hjälper en om det kniper här? Ingen. Ingen hjälper en att komma loss här. Jo. Man petar på en. Det kan de. Först var det farsan. Sen var det läraren i söndagsskolan. Jävlar! Peter! Man måste klara sig själv. Ja, det är rätt. Börja du nu också. Vet du vad jag tror? Man kan inte ens klara hälften själv. Nyss har du tvärs om. Ja, du är lika rätt det. Det är hälften var. Jag har aldrig varit så klok för. För ett stort ljus i mig, må du tro. I skolan var jag klassens ljus och nu är jag nattens ljus. Nu ska jag tala om för dig hur det är. Så här är det. När man inte kan klara mer av själv så måste man få någon som hjälper en. Det är det kärleken är till för. Jag ska bli kompositör. Det är vad jag ska bli. Det ska bli en rock'n'roll så överheten kan gå hem och lägga sig. Det ska bli en fröjd, en sväng, en dans i alla evigheter. Amen! Och jag ska bli svetsare. Är det klokt det? Har du komponerat något då? Ja, jag har gjort en melodi som de spelar på salongen. Men en dag du, då ska jag bli en riktig kompositör. Åh herregud, klockan. Jag är sen, du får skjutsa mig hem. Men lova att lämna tillbaka bilen sen. Kör du med henne? Nej. Ja, men vart kör du då? Till salongen. Jag måste hem innan porten stängs. Det är för sent nu. Nu ska du få se på andra takter. Vem är han? Han? En god vän. Naturligtvis. Gatan är stängd för genomfart. Vill ni vara vänliga? Ja, så är det ni igen. Hej. Är bilen ner? Eller? Ja, svara på min fråga. Ja, bilen är min. Men jag tyckte inte att det var tillrådligt att köra den i mitt tillstånd. Tycker du generalöverkommissarien, jag menar polisöverkommissarien, att det vore tillrådligt? Nej, jag förstår det. Därför så kan vi väl säga att saken är avdiskuterad, eftersom det inte kan diskuteras mer. Ni begriper väl att ni inte kan stå mitt framför kameran? Flyta på bilen och raska på! Var är idioten som ska hålla bilarna borta? Här! Ja, jag har sett på maken. Det var... Kom! Det är ju flickan jag talade om. Är hon inte förtjusande? Har du sett ett sånt ansikte? Det är precis vad vi behöver. Jag ser själv. Låt tjejen vara! Väsktjuven, konstapeln, arrestera den där personen. Arrestera?
Ja, men han har ju redan varit arresterad. Han är släppt i brist på bevis. Brist på bevis? Har du inte stulit? Jag vill bevis på det om någon. Har ni lust att filma? Han har stulit bilen också. Nu sticker vi. Mördare! Var rädd om min hatt! Smäll det! Jag har honom. Det är bra! Behåll honom! Jag har en liten roll åt er. Släpp mig! Släpp honom! Släpp honom! Men vad gör ni med nu? Vi har ett förslag att göra er. Jag erbjuder er en liten, mycket liten roll. Hon bryr sig inte om vad ni säger. Ja, om ni accepterar nu så ska jag nedlägga min talan emot den där tjuvmördaren. Jag bara ljuger för det. Annars måste lagen givetvis ha sin gång. Ni kommer att straffas, det kommer att stå i tidningar om er. Föremål kommer att läsa det. Ni kan ju själv förstå deras känslor. Hon kommer att läsa om er första natt i Stockholm. Ja, resten förstår ni själv. Vad ska jag göra? Ni ska bara göra en liten scen mot Mikael Sjöberg. Och vad får jag betalt? Ni kommer att gå mycket, mycket långt. 27,50. Då så. Ja. Bra. Ingen repetition, så får vi se hur hon reagerar. Tystnad! Ljuset är klart! Justeringen klar. Ljudet klart. Kameran klar. Tagning! Peter! Undan, Olsson! Kamera! Ett vad? Ska vi slå vad? Ja, det må vara hänt. Men då ska det också gälla den flottaste middagen på den flottaste krogen i hela stan. Topp. Topp. Du. Försök med henne där. Hon är söt förresten. Det kunde inte ha valt en bättre flicka. Du har redan förlorat ditt val, så det är lika bra att du beställer middag med detsamma. Ja, vi får väl se. Du ska få se. Ni är vacker. Ni är mycket, mycket vacker. Får jag kyssa er? Stopp! Stopp! Det är alldeles fel! Ni vill inte bli kysst! Ni är alldeles ren och oskuldsfull flicka! Det är ni som är poängen! Du som sa att hon skulle bli alldeles förfärad. Poängen är att han inte får kyssa er för att ni är ren. Ni är ren och oskuldsfull. Men ingen har talat om någonting för mig. Första gången någon kysste er. Hur gjorde ni då? På samma sätt. Jag vill inte vara med längre. Jag vill härifrån. Peter! Lilla fröken, låt oss försöka en gång till. Gör bara precis som han säger. Jag vill inte. Nämen. Lyssna aldrig på en skådis. Se så. Lugna er. Släpp mig. Jo, det är dags för korv och bouillon nu. Rast.
nu har ni då verkligen ställt till det. Vad är det som har hänt? Ingenting. Maria håller sig helt i manuskriptet. Nå, det låter röra sig. Ja, men ska ni inte komma och äta nu? Buljongen kallar ju. Kom med oss nu och ät en liten bit. Vi piggar upp. Det kommer ni efter då. Det vore trevligt. Hem nu, fröken. Det börjar bli sent. Man väntar säkert på er. För att ni inte ska känna er övergiven erbjuder mig att ledsaga till porten. Det börjar bli en vana. Helt angenäm vana dessutom. Fantasia! Hon har gått och lagt sig. Konstigt att hon inte har packat upp. Varför kallar ni hunden Fantasia? Därför att för mig representerar hon just det. Lek och fantasi. Det bästa hos människan är hunden. Bar tycker bäst om lokomotiv. I vanliga fall är den stackars hunden i band. Det är stadslivets fordringar. Men om natten släpper jag på kopplet. Då får Fantasia löpa fritt. Läs en dikt ni skrivit. Blommorna och solen känner ej av skuld och brott. Båda är såta vänner. Skuld har människorna blott. Tänk, det rimmar. Vad är det ni så där riktigt drömmer och längtar efter? Ni skulle inte tro mig. Min högsta önskan är att samhället inte skulle behöva mina tjänster. Hur då? Men så enkelt är det inte. Världen är smutsig och någon måste ju hålla rent. Nå, vad längtar ni själv mest av allt efter? Jag? Mm. Att min Peter bor här. Ser man på. Och att alla nattens ljus spelar på fiol. Och det var som en vals som sjöng mellan gatorna. Över alla husen i hela stan. Och att jag att han dansade med mig. Det var inte lite det. Ni kan få göra det istället. Här? Mitt på gatan? Det finns ju ingen musik. Om det bara funnits musik, men det finns ju faktiskt ingen musik. Om fönstret där borta öppnades och utströmmade toner av en gammal vals, skulle ni dansa med mig då? Ja, det skulle jag. Ibland önskar jag att världen var en trollerilåda. Ja, jag skulle trolla. Tjing skulle jag säga till fönstret där borta. Och skulle det öppna sig. Tjing! Nu kommer ni inte undan. Thank you.
afton. God afton. God afton, assessorn. Hur står det till med Fantasia? Tack, hon har just fått valpar. Vet ni vad? Kan inte göra oss en tjänst? Skjuts oss till salongen. Inte mig, jag ber. Dessutom är det dags att ni går hem och lägger er. Det är sent. Men det här är hemskt mycket viktigare. Snälla, snälla poliserna. Träffar jag honom inte ikväll så träffar jag honom aldrig mer. Vad tycker du, assessorn? Jag hoppas att alla era drömmar kommer att gå i uppfyllelse. Blommorna och solen känner ej av skuld och brott. Båda och såta vänner. Skuld har människorna blott. Hur ska jag kunna tacka er? Genom att sköta er. Är Peter kanske inte här? Jag vet att han redan är här. Titta, är det inte en underbar bil? God afton. God afton. Mycket nöje. Tack. Hallå, men hej. Cigarett då? Lök i åren. Fröjda i åren. Snacka i åren. Vad gör du igen? Heja toppen. Peter! Peter! Varför sprang du din väg? Jag blev så ledsen. Jag såg nog alltihop. Jag hörde mer för den delen. Nej, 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 ta inte i mig. Vad har vi med varandra att göra förresten? Gå tillbaka till stjärnorna, du. Du är svartsjuk. Jag tycker det är läskigt att se sådana där typer ska få som de vill bara för att de är rika och berömda och har en flott bil. Jag vet väl ingenting om det där. Nej, men du åkte dit så du plaskade om det. Och du då? Många flickor har du vridit om huvudet på egentligen? Ja. Ja, du ja. Inga. Och jag är glad. Kyss mig. Du får. Kyss mig som i bilen. Hej! Och nu, salongens Stockholmsmästerskap. Svenska mästerskapet i rock'n'roll. Alla får vara med. Är domarna klara? Ja! Är orkestern klar? Ja! Det går inte
Jag har en idé. Ja. Vi låter slumpen avgöra det hela. Ja, det är fint. Hej! 1, 2, 3 Vinnare blir den som spotlighten stannar upp på. Tjejen från centralen. Kolla lite eller bussiga. Så underbar musik. Det här är bara början. Där är hon igen. Vad synd att det måste ta slut. Jag måste åka hem nu. Himmel, jag har ingen nyckel. Jag vill kinesa i bilen. Nej, men jag ska ringa hem och tala om att jag kommer. De är säkert hemma nu. Stanna då. Vad ska vi göra nu då? Telefonera. Ja, men jag kan förklara. Bilen har vi bara lånat och vi var på väg att ställa den tillbaka precis där vi tog den. Lånade den. Vad kan vi göra åt den saken? Ni erkänner ju att ni har tagit bilen. Nej, men snälla rara. Det har ju inte hänt någonting. Bensinen ska vi betala till och vara med varenda droppe. Jag har 9 kronor. Och bilen behöver inte repareras. Ingenting. Men om ni sätter Peter i fängelse, det går aldrig att reparera. Vi skulle eventuellt kunna göra det, för er skull. Fast det är ju inte riktigt klokt förstås. Vi skulle alltså kunna göra det, men på ett villkor. Och det är att ni genast får tillbaka och parkerar bilen där ni stal den. Lånade. Ja. Och nu tänker vi skjutsa fröken hem, för vi tycker att det börjar bli lite sent för er att vara ute och dra på gatorna. Peter får följa med, inte sant? Han har lovat att följa mig till porten. Allt som ni vill. Den här natten är er. Ingen av mina nycklar passar. Det måste vara något fel på låset. Vi får väl prova mina. Eller kanske någon av mina nycklar du. Ja, då behövs det vi längre. Vi ber för att tacka för oss.
Jag skulle kunna krama om er bägge två. Vid behov ring 90 000. Reservnummer 509779. Anknytning. I 37. Ni försvann ifrån oss? Ja. Vi skulle ha en liten fest. Eller rättare sagt, det blir en liten fest om ni följer med upp till mig. Båda två naturligtvis. Jag måste nog gå och lägga mig nu. Så synd. En annan gång kanske. Vi två bor ju här i huset. Ses vi igen? Jag står här utanför när du vaknar. Jag tycker om dig. Jag tycker om dig också. Om ni inte har någonstans att ta vägen, så följ med oss upp. Alfred är så förbålt tråkig på tumman hand. Kom med upp och gör mig sällskap. Varför inte? Så får vi vara tillsammans en stund till. Kom. Varsågod. Jag går upp. Jag har väldigt dåligt samvete för jag borde ha varit hemma för länge, länge sedan. Hej, innanför den där dörren är det jag ska bo. Tänk om det har hänt eller något. Vad ska vi göra? Vi efterlyser henne hos polisen. Du har rätt. Vi efterlyser henne hos polisen naturligtvis. 90 000. Var kan flickan vara? Åh, vad ni bor romantiskt. Tänk att bo så här. Tänk att bo så här. Går det inte att tända? Spelar ni piano? Nej, tyvärr. Peter kan. Han är kompositör. Peter. Var har ni fått den här? Jag är världsmästare i ryck och rull. Är han alltid så där när du är bortbjuden? Han blir nog snart snäll. Oj! Det var visst inte helt i takt med musiken. Men det är visst nog fel på flygeln. Hej då. Välkomna. Tyst. För ungdomen. Ljuva, avundsvärda ungdom.
Mikael. Jag trodde du låg över i Norrköping. Jag ville bara lämna tillbaka bilen innan min turné tog mig helt ifrån dig. Vad heter hon? Maria. Pettersson. Men slå jag ner, fröken Pettersson. Känner du som hemma? Jag är nämligen Mikael Sjöbergs hustru. Tycker du inte hon är rätt söt i alla fall? Visst. Hon är mycket söt. Jag hoppas ni ursäktar fröken Pettersson om jag går och lägger mig. Jag är faktiskt lite trött. Godnatt, Mikael. Trötta inte ut dig. Du vet att det tar på ditt utseende. Du får se Peter. Gå in i badrummet och tvätta dig i ansiktet. Pojkarna tycker bara det är otrevligt när flickorna gråter. Och du ser förfärlig ut. Gör jag? Så, gör det i ordning nu. Så ska jag sköta om resten. Maria! Släpp mig! Maria!
Jag, så föll han här. Han är död. Till samtliga radiobilar från SHD. En efterlysning. En Maria Pettersson, 16 år. Men om jag ber dig? Jag mördar honom ju inte. Han följer ju. Varför ska jag straffas för någonting som jag inte har gjort för? Du måste gå till polisen. Aldrig. Förr får de ta mig dö. Det är lika mycket deras fel. Jag har ju ingenting gjort. Jag avskyr de där stropparna. Varför vill du gå dit för? Det är ditt fel lika mycket. Ta det lugnt bara. Snart har vi honom. Här är han inte heller. En sån liten rymmare, va? Där är han. Jag har honom! Gråta, damen. Blir det nära? Priskatt försäkrad för enorma belopp. Du hade rätt. Det går för mig. Jag måste klara upp mina grejer själv. Vi går till polisen. Nej, Peter! Nej! Jag tycker om dig. Kom. Thank you.
Varför skaffar du oss den äran? Den här gången. Vi ska anmäla. Ett mord. Vad är det herrarna önskar? Enligt anmälan så ska ni ligga mördade i trappen. Vad gör inte en gammal aktör för att få iväg två förälskade ungdomar härifrån? Tillsammans. Här har jag. Ja, det är jag. Ja, det... Va? Skulle... Ja, men... Ja. Nej. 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 Ja. Ja. Ni är fria. De kan gå. Jag knuffar honom ut för trappen. Jag vill ta mitt straff. Ni kan se hans filmer. Det är straff nog. Han är långt ifrån död. Godnatt nu. Och gå hem. Och så. Där är hon igen. Tänk om de kunde köra oss hem. Vi måste tyvärr stå till tjänst, så att säga, i tjänsten den här gången. Fröken är nämligen efterlyst av polisen. Det är oss en glädje att skjutsa er hem. Varsågod. Båda två. Det måste vara något fel på låset. Kanske min nyckel passar. Det är en sån där som brukar passa överallt. Godnatt och tack. Godnatt. Ska ni inte gå då? Det är vår skyldighet att se till att fröken kommer hem ordentligt. Men jag måste ju säga godnatt till Peter. Hej då. Tack för din natt. Jag står här utanför imorgon. Får jag kyssa dig? Ja. Det är färdigt nu. Då ska vi be att få följa fröken till våningsdörren. Om ni lovar att skjutsa Peter hem. Jag vill så gärna att han är i säkra händer. Naturligtvis.
Peter. Varför stal du väskorna på centralen? Jag har ingen aning. Det är väl tråkigt. Men jag ångrar det inte längre. De svåraste låsen är tydligen de lättaste. God natt. God natt. Över stadens hus hade förbleknat nattens alla ljus. Och allt det sällsamma, det annorlunda är nu ett minne blott att tyst begrunda. Men oberörd av tidens skiften är den saga som han i sitt hjärta bär.